Deras färgprakt tillsammans med de gälla skriken gör det inte svårt att gissa sig till när en papegoja är i närheten. Den starka näbben är ett bra verktyg, både vid klättring men också för att ta sig in i svåråtkomlig mat, såsom fröer och nötter. Wow. Hans och Pebbles är mexikanska soldatarter och kommer ifrån Centralamerika. De får ett stadigt grepp i kvistar och grenar med de papegojtypiska fötterna som har 2 tår riktade framåt och 2 bakåt. Det är lätt att lockas till deras lekfulla sätt och förmåga att härma det mänskliga språket. Populariteten är en stor anledning till att vara vaksam om man skulle vilja skaffa en familjefågel, då det ofta fångas in både vuxna individer och plundras bort för att säljas på svarta marknaden. Stort tack till Hans och Pebbles! Oh shit. Jag såg den blåa som var så spårade. Med de hårt beklädda, långa benen rör sig inte härlighetsspråken för att jaga både farliga och svåråtkomliga vita. Tillsammans i flock hjälps de åt att hålla svanen från höga och jaga föda springandes på marken.